Hej, jag heter Åsa Degmark. Jag älskar digitalisering och ledarskap. Jag själv har varit chef i många år och framförallt inom digitalisering de senaste åren. Och nu vill jag dela med mig av mina insikter, kunskaper och erfarenheter till andra chefer och ledare. Det är nämligen nya förutsättningar som råder i en digital värld. Och det är viktigt att förstå vad man behöver uppgradera för att lyckas. I min föreläsning vill jag naturligtvis inspirera. Jag vill också ge nya insikter. Jag vill dela med mig av case. Och jag vill ge er goda råd som ni kan ta med er hem och börja er uppgradering redan idag. Hoppas vi ses. Hej!